Ja, hejsan. Idag är det dags att ge sig på slipning av sågkedjorna till bandsågen. Så nu håller jag på att ladda slipen med de här bandsågbladen. Jag ska visa. Ja, så här ser det ut. Det är Trackmets stora slip. Och man monterar alltså bandsågbladen på rullar som går runt slipen så här, och sen så där ser man den bortre rullen också, hur den ser ut. Och här inne har vi själva sliphuvudet. Här är själva slipstenen, motorn, framflyttningen. Den här slangen, det är en liten oljeslang som tar upp olja ifrån som ligger här nere och pumpar upp den för att kyla på slipstenen här. Och sen är det då delar här som håller sågbladet på plats. Och den fäller man alltså ner så att den ska ta vid precis. Och ser man då från det hållet så ska den alltså precis mot och här ser man ungefär hur det ser ut när den går ner mot sågbladet. Nu kommer jag att starta maskinen. Och jag kommer att ange hur många tänder det är på sågbladen. Och sen i och med att jag har ställt in vinkeln redan på slipstenen så kommer den att få göra jobbet. Den tar själv hand om resultatet. Här kan vi se hur jag har förberett det hela och vad jag förvarar slipade sågblad. Just det här bladet som hänger här, det är alltså X-cut. Och där står det då dels längd, bredd, tjocklek och så vidare. Men också antal tänder, 216 tänder har den. Och går vi till nästa så är det sågbladet Flex som har 218 tänder. Och här har jag en hel hög med X-cut som ska slipas. Och innanför här så står också några flexblad som ska slipas. Så det finns lite att göra. Vi kör igång. Ja, då startar vi maskinen. Här försöker jag starta slipen, men det händer ingenting. Jag får inte igång slipmotorn eller drivmotorn. Jag får helt enkelt be elektrikern komma och hjälpa mig att klara ut hur säkringarna fungerar på den här maskinen.
Här försöker jag mäta så att jag ska få en bra slipning. Något som visade sig bli lite för djupt. Jag slipade sönder ett sågblad och det rök ordentligt från slipen. Ja, det kanske inte riktigt syns, men här har jag alltså ställt in 216 tänder på X-cut och en cykel. Det vill säga att den ska snurra ett varv. Och sen så tänkte jag ska visa, innan vi kör igång, ska jag visa hur själva matningen går till. Då trycker jag på matningsknappen. Så ser man hur den här armen för fram bladet hela tiden. Och så ser man också slipskivan. Även om den inte är igång nu. Så att den har inte börjat att slipa än. Men det är alltså 216 tänder som den ska slipa. Nu kommer jag att stänga. Jag kommer att sätta på den här så att den kan spola olja på slipskivan. Det ser man där hur det går till. Där har jag satt på så att den spolar olja nu. Och sen då ska vi också köra igång slipskivan, men då stänger jag skyddshöljet först. Kör vi igång start. Hör och ser man hur slipslitet är så stort i den här inställningen. Här ser vi nu hur slipen tar hand om slipningen när slipskivan är rätt inställd. Det är alltså på 116 tänder och nu räknar den ner. Den är nu nere på 163 och den fortsätter att räkna ner till 0 för att hålla rätt på alla tänder. Det är svårt att se genom glaset hur den jobbar. Men man ser på bladet som matas fram där man kan se den nyslipade profilen.
Tack för att du tittade. Glöm inte att prenumerera för att se flera filmer som kommer inom kort.